Ja, tysta ner. Men mig är det för jävligt. Jag har magsjuka, så ni som trodde att ni hade bäst plats, så ni har sämst plats. Tyvärr meddela, men det ordnar sig nog. 40 minuter ska man ha i sig, tror jag. Igår var det jävligt bra att ha magsjuka, för jag har börjat göra radio nu. Jag har blivit en liten radioapa på Bandit. Det är ju samma koncern som äger typ hälften av alla tv-kanaler i hela Sverige. Och allting är samlat i samma hus. Då är det så jävla bra att ha magsjuka. Jag bara sprang runt på varenda toalett jag kunde hitta. Försökte sabba för så många som möjligt. Lite bättre tv framöver. Vi får se hur det går. Jag vet inte fan vad som hände sen jag var sist. Det är ju ett tag sedan nu. Jo, jag ska få en tatuering. Ny tatuering. En pinuppa. För er som inte ser. Ja, men gud vad sexistiskt. Ja, det skulle det kanske vara om det inte vore min flickvän. Men hur fan kan man tatuera in sin flickvän på armen? Varför tänker det ta slut? Ja, det gör det ju förmodligen. Relationer har ju en tendens att göra det. Jag tror inte man kan ha en synpunkt på en tatuering. Det var ingen som hade några problem med att jag stod i kyrka och lovade min exfru att vara trogen inför människor jag knappt kände och Gud jag inte tror på. Det var ingen som helst problem. Men en tatuering, då bara, ja men nu vad händer då till detta slut? Ja, det blir väl ett lite snävare urval om man skulle byta. Det är det som händer. Inte för att jag har några planer på att byta, hon är helt underbar. Men det är en jävligt märklig idé där med parrelationer. Att man ska ha någon slags äganderätt till sin partner och bara själva knullet. Det är en jävligt konstig kultur vi har liksom. Jag kan inte ha några synpunkter på vad min flickvän gör så länge hon inte ligger med honom. Då är man ju dum i huvudet om man har det. Det går ju inte liksom. Hon kan ju träffa någon snubbe som är skönast i världen och bara sitta och byta dikter och ha så här assköna samtal och dricka rödvin. Jag kan inte säga någonting om det. Det skulle vara helt sjukt. Men om hon skulle fylleknulla med någon, då bara där drar vi gränsen. Jävla konstig idé. Men vi har ju också så naturligtvis. Vi knullar bara med varann i min relation. Eller jag knullar bara med varann. Jag vet fan inte vad hon gör. Jag tror att det är så vi gör. Ja. Märkliga tider nu alltså. Jag brukar klaga på att det aldrig händer någonting. Det gör ju inte det i vanliga fall. Det är ju samma skit hela tiden. Nyheterna bara går om och om och om igen. Det är ju ingenting som är nytt. Det är så här styckmord varannan vecka. Man bara, fan vad långsamt. Det händer ju ingenting. Det enda som skulle vara unikt med ett styckmord nu för tiden, det är om Jerzy Sarnecki inte gick ut och sa att det var väldigt ovanligt. Det skulle ju vara väldigt ovanligt. Annars är det liksom ingenting som chockerar en längre. Den här danska familjen som matar ungarna med bajs och tvingar dem att våldta varandra. Man bara, Fritzel var bättre. Ingenting som chockar. Men då kommer jag bara och hjälper till. Får man tacka dem för. Shit alltså. Vilken jävla grej. Sjukaste med hela, förutom då alla döda naturligtvis, men det sjukaste det är ju att svenska kärnkraftsmotståndarna har fått vatten på sin kvar nu helt plötsligt. Vi säger ju att det är farligt! Ja, det är kanske en lite halvdålig idé att bygga en reaktor där fyra kontinentalplattor möts, men exakt hur fan är det applicerbart på Sverige nu helt plötsligt? Ja, men det kan ju hända. Ja, det kan ju hända. Det kommer ju att hända. Vi kommer att dö. Slappna av. Men det är livsfarligt, vad fan? Jo, vi kommer att dö. Det är bara så. Jag tycker att det är praktiskt om det går att tända lampan tills dess.